Okej, jag ska avsluta förmiddagens pass här genom att prata om hur man kan bedöma hälsa och välfärd på odlingen genom att använda sig av visuella välfärdsindikatorer. Och det här är ju garanterat någonting som ni säkerligen gör varje dag och hela tiden, men att här kanske vi kopplar ihop det då med allt vad vi har pratat om tidigare idag, med fiskens bakgrund till fiskens hälsa och välfärd och fysiologi, och så att ni får en tydlig koppling till varför det är bra att titta på de här grejerna. Och ni som har gått grundkursen i år har väl hört mycket av det, men repetition är aldrig fel. Ni kanske plockar upp något nytt den här gången. Så den här delen kopplar ihop med 3.1 i odlad måltanke och även 5.1 djurhållning, skötsel. Och det jag tar upp idag, eller det jag har byggt det på, är det har gjorts två stycken väldigt bra välfärdsguider, både för atlantlax och regnbåge. I Nofima i Norge som har gjort det, och de finns att hitta och ladda ner här. Vi får de länkarna sen. Så hur kan vi då vara säkra på att välfärden är hög i odling? Ja, en sak som är väldigt svår, det är ju att fisk är svår att kommunicera med, framförallt att läsa av vad gäller känslor. Välfärd, känslor är ju en del av fiskens välfärd. Men om vi tittar på en fisk så ser den ganska likadan ut, fast den kanske upplever olika känslor. Det är väldigt svårt för oss att veta, för att de inte har någon mimik på det sättet. Så det vi får göra är att vi får förlita oss på observationer som vi vet är kopplade till välfärd, eller som då kan vara en risk för att välfärden reduceras. Och då finns det en samling sådana här välfärdsindikatorer som man kan titta på olika nivåer. Och så om man tittar på väldigt många så får man en sammanfattad eller en sammansatt bra bild av välfärdsstatusen. Och vi har redan pratat om vad begreppet välfärd innefattar, men det är ju välmåendet för fisken och till den grad som fiskens grundläggande artspecifika behov tillfredsställs. Känslor är ju inblandade och de är ju väldigt viktiga, och de beror ju i sin tur då på hur deras behov tillfredsställs. Och det kan vara att de ska ha rätt och tillgång till resurser, det vill säga näringsriktig kontinuerlig föda med god näringssammansättning i miljön. De ska ha möjlighet att respirera, ta upp syre och så med koldioxid. Bra vattenkvalitet, kunna hålla saltvattenbalansen, ha rätt till en temperatur som de är acklimerade till och som de mår bra i, och en total vattenkvalitet som de också mår bra i. Hälsa, kroppsvård, de ska kunna ha avsaknad av till exempel parasiter och kunna hantera det. Hygien, det ska inte finnas patogener och så vidare, sjukdomar. Säkerhet och skydd, de ska inte bli stressade och ska inte uppleva att de kan skadas på något sätt. Och de ska till viss grad också då kunna uppvisa vad naturligt beteende i den form som det tillåts. Så vad karaktäriserar då en bra välfärdsindikator? Ja, det ska ju naturligtvis ge en bra skattning av fiskens välfärd. Den ska vara enkel för er att använda på odling. Den ska vara pålitlig, repeterbar, jämförbar och korrekt för ändamålet och den fiskart man använder. Och det man kan göra då, det är ju två saker. Man kan observera miljön, miljöindikatorer som man då vet är kopplade till, kan kopplas till dålig välfärd. Och man kan observera fisken, så kallade fiskindikatorer. Och då kan man antingen titta på fisk som grupp eller man kan titta på dem som individer. Och alla de här exemplen ska vi igenom.
Och miljöobservationer som vi kan göra i odling, det är ju, då går vi tillbaka till de typ vattenkvalitetsparametrar som vi pratade om i förra föreläsningen. En sak som, och det här är rekommenderade välfärdsparametrar för regnbåge med tanke på vattenkvalitet. Och att det kan skilja sig lite beroende på vilket stadie fisken är i. Ett viktigt påpekande i min förra föreläsning så pratade jag om procentuell syremättning i vattnet och det kan vara lite missvisande. Det är bättre att prata om faktiskt syreinnehåll, koncentration syre. Därför att syre, lösligheten av syre sjunker med ökad temperatur. Och eftersom procent är delen genom det hela så kommer ju så att säga procenten skilja i totalt lös i vattnet. Så att 7 milligram per liter är liksom gränsvärdet för att fisken ska må bra. Medan om man tittar i procent så kan det skilja lite. Och det är kopplat till temperatur. Gruppobservationer i odling. Vad kan man titta på här? Dödlighet är ju en sak man kan titta på. Det jag ska säga också om gruppobservationer, det här är ju någonting som funkar allra bäst om man följer det här under en lång tid så att man kan observera förändringar. Det är väldigt viktigt att ha med sig. Dödlighet. Om man får hög eller stigande dödlighet, både på kort eller lång sikt, så är det här en tydlig välfärdsproblematik. Det kan vara något gott som inte tillgodoses. Någonting att tänka på är att man måste fastställa normal dödlighet. Och sen så får man jämföra med det, om det är onormalt. Till exempel i de här guiderna så har de normal mortalitet för regnbåge och lax de första månaderna när man har satt ut den i havet. Och det är en förväntad dödlighet. Och det är procentuell dödlighet per månad som vi ser. Och avviker det från det här så kan man misstänka att man har något problem. Kortsiktigt så skattar ju mortalitet hur fisken har det i nuet jämfört med tidigare. Men om man tittar på det under en längre tidsperiod så kan man ju se för en hel produktionscykel och att man kan kanske utvärdera odlingssystem, odlingsplats och så vidare, eller hantering på olika metoder. Några saker att tänka på är ju att om man har dödlighet så är det ju viktigt att ta reda på orsaken så fort man kan för att förhindra framtida problem. Mortalitet ser ju heller inte individens välfärd innan döden, så att det är ett väldigt sent sätt att mäta välfärden. Så bara för att man inte har någon mortalitet så betyder inte det att man har bra välfärd. Tillväxt kan man ju titta på också. Det är ju kanske den mest använda indikatorn. Om man har låg tillväxt så kan det här vara en konsekvens av till exempel kronisk stress. Och det är ju därför en bra välfärdsindikator. Och för att vara säker på orsaken till dålig tillväxt så kan man också titta på indikatorer på kronisk stress som man kanske behöver mäta. Och någonting att tänka på är också att man ska då försöka ta reda på låg tillväxt gentemot förväntad tillväxt i det livsstadiet som fisken befinner sig i. Därför att tillväxthastigheten kan ju skilja sig under livsstadiet. Stor variation i tillväxt kan till exempel innebära att man ger för lite mat. Dominanta blir mer aggressiva och stjäl resurserna för de mindre fiskarna. Det blir dåligt också för de som inte får mat. Och det kan också leda till konkurrens och aggression, vilket också kan ge dålig mat.
Någonting som man kan tänka på också är ju att fiskar under vissa livsstadier kan genomgå anorexia, fysiologisk anorexia, så att de tappar aptiten. Och det leder ju till en dålig tillväxt. Men bara för att de har dålig tillväxt då så betyder inte det att det är dålig välfärd. Därför att det är en naturlig respons så här, på, under livsstadiet. Aptit. Äta och ha tillgång till föda, det är ett av de mest grundläggande behoven. Om fisken väljer att äta, om det finns föda, så beror det på en rad faktorer som aptit är ju naturligtvis då viktigt. Och aptiten bestäms av vilken näringsstatus fisken har, hur mycket energireserver den har, om den har ätit tidigare och så vidare. Men även vilken säsong det är och variationer som kan finnas i motivation att äta då. Men som jag sett tidigare också. Ursäkta. Om de är stressade så sjunker aptiten. Om fisken väl bestämmer sig för att äta så kan fiskens, om den väljer att göra det eller ej, kan bero på om det finns konkurrens eller hur maten smakar eller hur den är sammansatt. Så om den väljer att inte äta så betyder inte det att den inte har någon aptit eller är hungrig, utan det kan bero på att den inte vågar eller att maten inte smakar bra. Miljön påverkar ju mycket hur mycket fisken äter. Och som vi har sett innan, som har visat, temperatur är en viktig faktor, ljusförhållanden, syremättnad, men även vilken hälsostatus man har. Och att man kan förklara fysiologisk anorexi under vissa livsstadier med att fisken tappar. Perioder med fasta, det är ju normalt fisken. Om man gör det, dock så kan man tänka på att det leder till ökad aggression och då kan ju fisken skadas. Och att man alltid bör tänka på att mata fisken i förhållande till vilken aptit den har. Beteenden kan man också titta på. Kroppsspråk som kan på något sätt ge oss en indikation på hur de mår i omgivningen. Och det är ju ett sätt att observera det utan att hantera fisken. Men här är också lite beroende på vilket odlingssystem man har. Att man kan behöva kameror eller ekolod till exempel för att kunna observera det här. Det man kan titta på då är ju hur fisken simmar, hur den håller sina fenor, andningshastighet, och den bestäms ju, det man kan titta på i hjärnrörelserna. Även pigmentförändringar, färgförändringar i huden på fisken. Och hur fisken responderar när man ger den mat, det är också ett tydligt tecken på om den påverkar. Och hur de positionerar sig i kassen eller i tankarna eller vart man odlar dem. Några saker att tänka på om fisken har ett utforskande beteende och visar förväntan inför matning. Det är ett tecken på god välfärd. Om man har dålig respons vid matning eller om man vid introduktion av nya objekt, potentiella faror. Eller att fisken fryser fast, så kan det här vara tecken på stress eller sjukdom och det kan då vara dålig välfärd. Men även flykt eller skyddbeteende, det kan vara fisk som försöker gräva ner sig i botten eller tank eller kasse eller att fisken klubbar ihop sig till exempel. Det kan också vara ett tecken på att de är rädda för någonting och försöker fly från något. Och samma sak, aggressivt beteende, nafsa på fenor och så vidare, sånt man kan observera.
Fisken vaggar fram och tillbaks eller de skrumpnar sig mot tankvägg. Det kan vara kopplat till att de på något sätt upplever smärta. Ytterligare en grej man kan titta på är om det finns mycket fjäll och eller blod i vattnet. Och det här kommer tillbaks till framförallt då gälar, fenor och skinn som är väldigt naturligtvis viktiga för fiskens funktioner som vi har sett innan. De är ju extremt viktiga barriärer och gälarna tar ju upp syre och så vidare och blodet går ut i kroppen. Och om man tar på fjäll då, när vi pratar om fjäll så har vi ju hört att om det här är fjällen som ni ser så är det här yttre tunna, tunna levande cellager som fisken har. Hanterar man fisken eller de är stressade eller får mekanisk påverkan så lossar ju, kan ju de här fjällen lossa och så ser vi de ligger botten på tanken. Om de här fjällen har lossat så är det en tydlig indikation på att de har förlorat sitt skyddande cellager. Och det vi vet då är ju om vi mäter resistansen som Snuttan pratade om förut. Det är då en hög resistans eller högt motstånd i ett intakt hud. Om fjällen försvinner så minskar den här barriärfunktionen i skinnet ja, fullständigt. Så att bakterier och virus, men även vatten och joner kan då flöda okontrollerat till fisken. Mår naturligtvis inte bra det här. Så ser man fjäll i vattnet så vet man att fiskens skinn är skadad och att deras barriär läcker. Och samma sak. Blod i vattnet kan vara ett resultat av hjärnskador på något sätt. Som Per sa så pumpas ju cardiac output, blodet direkt från hjärtat igenom hjärnan. Får man skador på hjärnbågarna så läcker det ut blod där. Det läcker även ut blod om de tappar fjäll därför att det går ut kapillärer ut i huden. Så då kan det komma ut blod i vattnet. Så det är tydliga tecken på barriärskador och försämrad funktion. Individ. Observationer då, som man kan göra i odling, de kan vara kopplade till saker man tittar på i huvudregionen, på kroppen eller på fenorna. Och jag tänker bara snabbt gå igenom de här. Gälar, det man kan titta på då, som vi har hört tidigare idag från föreläsning, så vet ni att fisken andas via gälarna, den suger in vatten genom munnen och pumpar ut över gälarna genom gälocken. Så det man kan titta på är ju hur fort, hur snabbt de rör gälocken, ventilationshastigheten som då ökar med stress till exempel. Man kan också titta på graden av deformationer på gälocken. Och är de deformerade, ja då kan man med ganska stor säkerhet veta att deras andning är svårare. Och de kanske inte har samma simkapacitet och sånt som blir, det blir lidande av det helt enkelt. Och de här indikatorerna då, kan man ju skatta på en graderad skala från till exempel 1 till 3 är i de här guiderna. Och man kan då titta på flera av de här indikatorerna från sammansatt bild till slut. Men det kan ju vara ifrån noll om det är helt perfekta gälar. Och en trea till om det till exempel båda gälocken saknas och båda gälarna exponeras. Gälblekning kan man titta på. Bara titta på gälbågarna så kan man kanske se vita fläckar så kan det vara tecken på infektioner till exempel. Ögonen är naturligtvis jätteviktiga för fiskens syn och hur den ska kunna hitta födan och så vidare. Man kan titta på blödningar i ögat, alltifrån små blödningar som ni kan se här runt ögat till kraftiga blödningar som då ger en högre ett högre score.
Det kan även vara graden av att de ögonen kan utbukta, kan man också titta på. Katarakt är också någonting man kan bedöma. Anders pratade om det tidigare, att öga, receptorerna sitter ju bak här på näthinnan, och ljuset, för att nå dit måste ljuset passera linsen. Det som kan ske är att linsen blir grumlig och inte släpper igenom det här ljuset. Så det här kallas för katarakt, och den kan man då skatta i olika svårighetsgrader. Munnen är naturligtvis viktig både för att fisken ska kunna äta ordentligt, men även andas. Så olika grader av missbildningar här kan man också titta på och bedöma. Ryggradsdeformation, samma sak här. Det är väl ganska uppenbart att det här kan, de här missbildningarna kan vara ett stort välfärdsproblem och försämrad funktion hos fisken. Konditionsfaktor kan man också titta på. Det är ju det förhållandet mellan vikt och längd. Har man sett korrelerat bra med fettinnehåll. Man får ett högt K-värde om fisken är rund och ett lågt om fisken är långsmal. Och om man tar lax så ligger den ungefär runt 1,6 i slakt. Men sen så kan det skilja väldigt mycket. När fisken, laxen till exempel, sätts ut i havet naturligt så har den en mycket lägre K-faktor. De blir långsmala. Så att här får man också tänka på att K-värdet kan variera beroende på vilken livsstadie fisken är. Graden av utmärgling kan man titta på också. Tappers på norska, losers på engelska. Man kan se sådana här där kroppen blir gradvis kraftigt förminskad i förhållande till huvudet till exempel. Det här är ju fiskar som definitivt inte mår bra. Man kan ofta se på nära ytan. Skinnstatus kan man också bedöma. Man kan titta både på blödningar i skinnet. Det kan vara små blödningar till kraftigare blödningar. Kan även vara sår. Små sår. Kan vara allt upp till större öppna sår. Men även fjälltrapp där man kan se att fjällen har försvunnit. Men det är inte djupare sår som går ner till underhuden så att man kan se muskeln. Och man kan även titta då på fenorna och hur de ser ut. Och då kan man bedöma dels då läkta fenskador eller man kan se om det är aktiva fenskador. Om de är läkta så ser de oftast, eller ska jag säga så här, att om de är aktiva så kan man ofta se att de är lite blodfärgade, lite rosaktiga. Medan om de är läkta så ser de kortare ut. Men man kan inte se det här röd-rosa. Och då kan man då skatta ifrån den är nästan helt intakt till att den är nästan helt borta. Så de här välfärdsindikatorerna är ju väldigt bra att använda sig av och göra det systematiskt. Take home message här är väl egentligen som att jag vill visa att beroende på om man tittar på grupp eller individ så, och beroende på vilken typ av indikator man använder, så ska den vara kopplad till något typ av behov som inte tillfredsställs på ett korrekt sätt för att det ska vara en god välfärdsindikator. Så jag kan rekommendera de här två välfärdskedjorna, att ni laddar ner dem och har dem och använder dem. Det är jättebra. Finns både på engelska och norska, som sagt.